svårt att välja vilken sorts hund jag ska önska mig. Det är ett enormt ansvar att ha en egen hund. Och du är alldeles för liten. Tänk att man alltid får höra att man är för liten. För liten. Jag ska bli störst i hela världen. Abel, Sabel. Kan du trolla? Ja. Vet du varför du inte tror på trolleri? För att det inte finns. För att någon aldrig har trollat fram pengar i din näsa. Men jag vet när han de tror. Men nu vill de inte höra på. Då säger jag vänta tills du blir stor. Då kommer du nog förstå. De är mina. Den biofilmen vi har sett. Hokus pokus, Alfons Åberg.